Han är pinsam, va? Det är bara så avundsjuk, alltså. Det är typiskt svensk avundsjuka, det var det. Exakt. Jag var där gött präck det här. Jag är manager. Okej, tjena grabbar, jag har jävligt bråttom. Hej. Tjena, tjena, okej. Här är lite kul, då. Wow. Wow, håll käften. Trötta, va? Ja, jo, det tar ju lite på krafterna. Du, här är det jag som sköter snacket, va? Ta de här så känns det bättre. Va? Vad är det här för piller? Du, det är någon form av uppåt check. Alltså garanterat ofarligt, kan man säga. Åh, oh, vad bra. Tackar fan för att det är bra. Okej? Okej, jag var där långt. Vi ses. Ciao. Hej.